Ja, ja, då var det tisdag, ja. Som vanligt så kom jag på det sådär lagom till klockan 11. Kul. Men jag har stora saker att berätta. Hela förra veckan så var jag i Borås och gjorde massa intervjuer och tester igen och sånt. Och sen fick jag jobb. Jag har numera fast anställning på Transcom genom Manpower. Och jag ska sitta i kundtjänst. Kanske inte låter så askul, men alltså det känns väldigt roligt och jag känner mig så himla glad och det känns så skönt. Jag har inte börjat prata i telefonen för först ska vi gå 2 veckors utbildning och sen ska vi ha massa träningstid och bla bla bla. Men det känns så seriöst och bra. Det känns som att jag kanske kommer lära mig innan jag sätter mig i telefon så jag slipper dö. Så det känns bra. Mer saker som har hänt mig är att jag har gått med i Ocapella som är en kör liksom. Och det är samma körledare som vi hade på Tingsholm och det är väldigt roligt. Och imorgon ska vi vara med liksom Lucia i kyrkan och sjunga och jag känner ungefär att jag är så här lite förberedd. Men jag borde vara typ så här. Och det känns lite sådär. Alltså jag kan inte ens vara stå på Sankt Lucia så det känns lite... Men det känns ändå kul. Och så sitter jag ju så helt hyper. Det kan i och för sig bero på att jag precis har sett 2 avsnitt av American Horror Story. Och det är läskigt som fan. Alltså det är verkligen läskigt. Och asbra. Så se på det. Se på det. Se på det. För övrigt är det faktiskt 20 dagar kvar till julafton. Och jag börjar känna mig lite stressad. Alltså jag känner så här att jag brukar alltid vara lite förberedd. Och ha liksom lite koll på vad jag ska ge folk i julklapp. Men i år har jag liksom zero koll. Och det känns lite jobbigt. Jag har i alla fall bakat lussebullar. Så jag har i alla fall gjort någonting. De blev goda. Det är supermycket snö ute och jag älskar det. Så här mycket. Så mycket. Ja, så mycket. Så julen bara sprider sig i mig och kommer snart springa som en liten julkula som springs. Glitter, snö och sånt. Så kommer bara... Nej, men alltså Sara. See you tomorrow.